Hej och välkomna att sjunga lite med mig idag. Jag heter Mia Karlsson. Och idag så ska vi bygga vidare på det som vi gjorde förra gången. Vi ska gå vidare på vår glissandövning som gick nerifrån och upp. Men den här gången ska vi sjunga mycket, mycket snabbare. Och vi ska jobba med återigen z, v och j. Det här är en övning som jag lärde mig när jag studerade för Derek Barnes i London. Denna fantastiska sångpedagog. Han jobbar med en teknik som heter Hustler eller Hustler-teknik. Och som jag har förstått den så jobbar den med korta övningar med fullt stöd på. Och det är verkligen det här. Så vi ska använda samma kvint som vi gjorde förra gången. Bara zzz, försöka verkligen hålla halsen lika öppen som förra gången. Men nu går det fort så den kommer låta så här. Zzz, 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 zzz. Där man verkligen då får in och jobba med magen. Öppna emellan. Så det blir zzz, och förbered dig för nästa. Ha lite både stupid face som vi har gjort tidigare. Och den här intensiva, snabba glissandövningen. Zzz, zzz, zzz. Du kan öva bara lite och säga zzz, och se om du kan vara på samma zzz. Och jag vill säga också med min mage, jag gör inte zzz. Jag gör inte med zzz. Jag liksom jobbar mig ändå mot den höga tonen. Zzz, zzz. Ha lite av i stödet hela tiden. Jag gör så att jag sjunger med en gång hela övningen och sen tar vi den från början. Vi provar, för den går fort. Ah. Kanon! Nu får du kasta dig ut på den själv. Ah. Så nu märker man verkligen aktivt med magen. Ah. Yes! Och det som verkligen är viktigt är att hålla samma. Så att man orkar hålla samma öppning i halsen hela tiden. Okej! Okay. Nästa gång försöker vi sätta dit vokaler. Ha det så bra! Hej!